om du vill vara med om en otrolig förvandling, så måste du ha rätt ingrediens. Det är en liten nypa ljus och det är en torsk, några skäggstrån. Kväm en bläckfisk på, några droppar bläck. Det är helt otroligt och magisk fisktastisk med salt. Det är helt otroligt vad vetenskap kan. En anemon ifrån havets blomsterbär. Blanda alltihop ner i en skål. Snart andas du med gällar, men innan du kan bli en gädda, blanda i ett täck från någon ål. Det är helt otroligt och magisk fiskfastiskt, men du, det är helt otroligt vad vetenskap kan. Han har aldrig drömt om en dryck som kan helt utan risk